Mats finns i vinnarcirkeln. Gratulerar. Tack så mycket. Vad kan du säga om henne idag? Nej, men hon gjorde ett jättebra lopp. Det kändes ju lite tråkigt då när Countess Face kom till ledning. Och jag hade väl hoppats kunna kanske komma till ledning då. Men det gick inte då. Men så stannade ju den på långsidan där och det var en konstig situation. Men det blev bra för oss. Ja, hur upplevde du den? Jag såg att Countess Face började tveka på när hon kom in på sista långsidan och så stannade hon väl helt av där då. Så ja, det var ju tråkigt för dem då såklart, men det löste sig ju rätt bra för oss då. Sen kommer Johan med bra fart och ja, kändes som att jag fick släppa ner igen och ha bra chans ändå. Hur snabbt går det när det tar sådär tvärstopp för en annan i loppet, en konkurrent? Vad hinner man tänka i det läget? Ja, det är klart att för min del som inte satt bakom henne så var det ingen större fara. Men det är klart att det är lite otäckt att sitta bakom om man ska sitta fjärde invändet en sån här gång. Hur lätt avgör hon sen? Ja, men väldigt lätt. Och det kändes bra den sista sväng och att vi hade koll på Johans häst tyckte jag kändes tidigt. Och sen det kändes som att hon växte runt svängen och hon kände att hon skulle ha bra chans att vinna själv också. Var tycker du hon står i den här kullen? Nej, men hon var ju tvåa i E3, långa E3 och hon tjänar jättemycket pengar så hon har gjort det väldigt bra. Så hon är väl en av de bättre. Grattis! Tack!